Pernilla Wahlgrens känga till Christian Bauer efter talet till dottern. Pernilla Wahlgren har varit på studentskiva för första gången. Det var pojkvännen Christian Bauers dotter som sprang ut. Men när Christian höll tal reagerade Pernilla starkt. Nu räcker det. Det här är så pinsamt, säger hon om talet i efterhand i sin podd Wahlgren Wistam. Pernilla Wahlgren, 55, förlovade sig i julas med Christian Bauer, 57, efter många år som singel. Men det blir inget bröllop än på ett tag. I en intervju med Amelia berättar hon att de kommer vänta ett år till, på grund av hennes nya jobb som programledare för Allsång på Skansen. Tanken är absolut att vi ska gifta oss, men det blir inte den här sommaren. Det blir för stressigt med Allsång på Skansen. När jag väl gifter mig känner jag att jag vill planera bröllopet i lugn och ro och tycka att det är kul. Inte att det ligger som ytterligare ett stressmoment. Där tycker vi exakt lika båda två, sa Pernilla till tidningen Amelia. Christian Bauers dotter Smilla har tagit studenten. Trots att det inte vaknas bröllop på ett tag har Pernilla Wahlgren nyligen haft en annan anledning till att fira. I det senaste avsnittet av podden Wahlgren Wistam, som Pernilla har tillsammans med sin vän Sofia Wistam, 57, berättar TV-profilen att hon har varit med på firandet av sin fästmans dotter, som tagit studenten. Detta var en ny upplevelse för Pernilla, som aldrig tidigare varit på en standardskiva. Hon berättar att hon nu förlorat studentskivsoskulden och har fått lära sig ett och annat om hur traditionen ser ut. Det var under Pernillas blivande make Christians dotter Smias student som hon fick lära sig hur en studentskiva egentligen går till. Något Pernilla reagerade starkt på under festligheterna var Christian Bauers tal till dottern. Christian höll ett tal, och det enda jag kunde tänka var herregud, ska han berätta om hela hennes liv, säger Pernilla i podden. Pernilla Wahlgren om Christian Bauers tal, nu räcker det. Pernilla fortsätter berätta om hur Christian delade med sig av minnen från när dottern föddes, tog sina första steg och började skolan. Hon kände då själv en nervositet över att talet han höll var för långt, eftersom hon har en egen stress där hon vill att saker ska gå fort. Ska jag gå och avbryta honom, säger hon till Sofia Wistam i podden. Pernilla förklarar då att hon till slut ångrade sig och insåg att felet låg hos henne. Nu räcker det. Det här är så pinsamt. Tills jag såg att Smilla stod ju och grät, det bara rann tårar. Hon var jätterörd. Och Christians andra dotter Caroline grät, alla var så rörda. Och då bara okej, det är nog mig det är fel på, säger Pernilla i podden.